Där. Då sitter jag här idag och har äran att få prata med Clara Klingenström om ditt debutalbum som släpps i natt. Det Claras gör det. dagbok. Ja, sjukt. Det är helt sjukt. Jag vill börja med att ställa en så otroligt klyschig fråga som hur känns det? För debutalbum är en jättespeciell grej. Det är ju... Ja, men det är lite som så här när jag släppte min första låt, att så här, den här känslan kommer jag inte vara med om igen, för det är mitt Nej. Debutalbum, så det blir väldigt speciellt. Och just det här albumet har jag jobbat så extremt hårt med. Så att man vill ju bara att det ska ut nu, och ja, men det är speciellt. Det är svårt att beskriva, för det är typ massa olika känslor kring det. Du får presentera din musik och din kreativitet på ett helt annat, helt nytt sätt. Ja, det är verkligen det. För det är en grej att göra ett album och en grej att släppa singel. Här har jag fått liksom hel frihet till att göra precis vad jag vill. Och välja vilka låtar jag ska ha med och så vidare. Och gått in med tanken att så här, det här, jag ska inte tänka så mycket kring ifall det kommer gå bra eller inte, utan jag bara släpper den musiken som jag tycker är nice. Och det är ju när man släpper en singel, då är det ju så kort tid, runt 3-4 minuter som man ska berätta din story vid sin musik på. Men nu har du ett helt, där får man ju tänka lite annorlunda. Hur har du tänkt kring att skapa, hur har du tänkt kring helheten av själva det här albumet? Alltså, det var ju liksom, ja, men det heter ju Claras dagbok. Det är ju verkligen min dagbok. Det är liksom, första låten skrev jag när jag var 11 år. Och sen är det liksom 14 och 16. Och sen fram tills nu när jag är 26. Ja. Och den röda tråden i det är ju verkligen att låtarna hänger ihop på det sättet. Att, ja, men första låten skrev jag när min pappa började hamna i missbruk, och sista låten är liksom från hans begravning. Vilket gör att det såklart blir extremt personligt. Ja, verkligen. Jag släpper ut. Verkligen. Och hur är det, för du har ju nått jättestora framgångar med Behöver inte dig idag i Melodifestivalen förra året. Och sen vann du en rockbjörn för årets genombrott. Så det har ju verkligen blivit, alltså, När man skriver så personliga låtar och sen helt plötsligt så är man inte i så mycket uppmärksamhet och ja, men så många som lyssnar. Hur tror du att det kanske har inspirerat dig? Har det inspirerat dig på något nytt sätt att skriva musik? Från det när man liksom kanske var satt själv i rummet och skrev och var instängd i det till att nu? Ja, alltså från... Efter Mello så började jag lyssna på radio helt plötsligt. Jag har liksom inte lyssnat på det förut och gått in på topplistor och sånt där. Och det skapade ett ganska stort kaos i mitt huvud. Och att så här, man ska leverera på spelningar på ett annat sätt, för att nu förväntar sig folk någonting från en. De har gått och köpt biljetter för att se just mig, och så måste jag leverera på ett annat sätt. Och det skapade ju en extrem stor press hos mig att helt plötsligt börja tänka, men vad vill folket där lyssna på, istället för att gå in i så som jag har alltid använt musiken, att skriva musik för att det är bara någonting som kommer. Så det har varit svårt snarare. Det har liksom inte varit så här, ja, men det har varit svårt, men jag har liksom kommit över det. Det har varit någonting som jag har bearbetat på sen Mello, men det stadiet har jag kommit över, vilket är extremt skönt nu när jag släpper det här, att också få släppa pressen på mig. Det förstår jag verkligen, och det just när man skriver så personligt också, som sagt, det hör vi ju på namnet Claras dagbok, att det är något väldigt personligt vi kommer få ta del av. Och hur skapandeprocessen bakom albumet, hur har en dag i studion sett ut liksom, när du kommer in i studion, hur ser en typisk dag ut för dig då? Ja, vi jobbade ju med det här liksom extremt intensivt i typ 1,5 månad. Så det var väldigt kort tid. Och väldigt mycket så här, ja, men tidiga morgnar till sena kvällar. Så jag var ju ganska slutkörd. Ja, det...
den perioden, dels för att det är terapeutiskt och dels för att det var så här långa dagar. Men, och jag är verkligen ingen morgonperson. Jag har jättesvårt att komma, jag på och komma upp ur sängen. Det suger. Ja, så, ja, och det är svårt att vara kreativ då. Men det, det som är viktigt för mig är att jobba med personer som ger mig, alltså där man har kul och har ett nice häng och nice energi liksom. Så att, men tillbaks till att en typisk dag, det var väl att man kom in i studion och är svintrött och typ lite trött i huvudet också, för att man, du vet, man sitter och lyssnar på musik i så här lurar, jag testar att lyssna på här, ja, men typ såna här dåliga lurar och radiohögtalare och massa grejer för att testa de olika, det låter på olika sätt. Och sen så är det väl typ att man, jag vet inte, det är svårt att beskriva. Man planerar så här, vad ska vi göra idag? Och sen så får man väl bara vara så här, ja, men kreativ och sitta och snacka med dem som man jobbar med. Har du samarbetat med många på det här albumet? Har det varit, ja, men mycket musiker eller? Det har varit 4 olika producenter. Jag tror 6 låtar spelade jag in på Gotland hos Tobias Fröberg, som är en grym producent, och vi har känt varandra länge och känner mig jättetrygg med han. Och sen hade jag med mig 2 stycken från mitt band då, alltså musiker, och en annan trummis som bor på Gotland. Och sen har jag spelat in med en som heter Isa Molin och Joel Strömgren och Johan Lindbrandt. Och det är ju såklart olika beroende på vem man jobbar med. Så. Härligt. Hur brukar du, är det när du skriver musik, är det texten då som kommer till dig först och sen att du bygger musiken utifrån det? Eller hur skriver du musik liksom? Är en grej varför musik har varit så viktigt i mitt liv. Att det är liksom där jag har kunnat sätta ord på mina känslor. Och därmed blivit liksom hjälpt i mitt psyke och där jag har mått dåligt. Och då har det varit, när jag sitter och skriver själv, då kommer det samtidigt. Det är liksom, texterna kommer inte för sig eller musiken kommer inte för sig. Det är här, man sätter sig ner och skriver en låt. Och sen så lägger man undan den. Och sen när jag lyssnar på låten, då blir jag så här, okej, den handlar om det här. Utan att man har tänkt på det när man sitter och skriver. Men när jag jobbar med andra så är det ju, det är alltid jag som skriver text. Och då är det att vi gör musiken först och sen tar jag med det hem och sätter text på det. Okej. Ja, men det låter som en bra variation där. Ja, men det är faktiskt kul. Alltså det är kul att göra musik med andra personer. Det är ju, ja, det är svinkul. Man får ju ta del av varandras kreativitet också på ett annat sätt. Det är häftigt. Verkligen. Det är nice att både liksom att så här spela in musik eller spela live eller skriva musik, så är det ju alltid mer nice att vara fler personer. För att de här låtarna som jag sitter och skriver själv, då går jag verkligen in i någonting. Som jag sätter mig vid pianot och sen går jag in i något så här, jag vet inte, det är som att det är, blir som ett mörker runt omkring mig och sen sitter jag och skriver mitt och sen det är så jävla deppigt. Men därför är det ju häftigt när man då, för att nu har jag måste säga att Se mig, bara se mig har gått på repeat hos mig. Jag tycker den är, alltså den är så jäkla bra, får man säga så? Jo, det får det får jag säga. Så jäkla bra. Och det jag verkligen, verkligen fastna för med den låten är att det är ett ganska tungt budskap, tung lyrik, men den är så pepp. Jag blir glad, det är stor ljudbild, det är mycket som händer, jag tycker produktionen är fantastisk. Ja, vad nice. Verkligen, och det tycker jag är häftigt, som man då går ifrån jag vill veta där lite hur den låten då går ifrån att du då kanske sitter och skriver en text som är stark och berörande och känslig, till att sen det kommer en sån
poplåt som bara får en att liksom få så här lyckorus. Hur hittar man den kombinationen? Ja, men jag vet inte. Just den var liksom att vi började med melodin, alltså versen. Och då, i mitt huvud så får jag upp någon så här, men det känns som en ramsa typ, melodin på något konstigt sätt. Jag förstår vad du menar. Vad sa du? Jag förstår precis vad du menar. Med ja. Och sen så tog jag med det hem och ska sätta text på det, och så försökte jag liksom att så här, men sätta den lite i så här humortänk. Eller jag kom in på så här, ramla i hallen, slog mig i skallen. Ja. Alltså så här. Ja, men det är så bra text. Det är så bra text, ja. Tack. Ja, det är ju liksom lite humor i texten, men samtidigt att så här, ja, men det är ju ett på ett sätt tyngre budskap i att så här, man vill bara bli sedd och hörd och så vidare. Men det gör ju typ att hela situationen blir ironisk, att man så här, vet, man kan zooma ut från sig själv ibland och se sig själv uppifrån och bara, hur fan lever jag mitt liv? Alltså, och då nästan att det blir humoristiskt. Ja. Man springer omkring och stressar runt för att typ kan för att bli, alltså att någon ska se en och höra en typ. Ja. Ja, men det, jag tycker den är genialisk. Jag känner att den kommer slå igenom stort, alltså just också för att jag tror det är precis nu när allting verkar börja gå lite tillbaka, restriktioner och slå in, vi behöver den här typen av musik. Det är grått ute, ja, men du vet, vi behöver det. Det är fan jävligt sant. Det är jävligt grått ute och det är jävligt grått den här pandemin. Ja, det är det. Vilken låt på albumet skulle du säga är din favoritlåt? Om du hade hört den på radion liksom så här. Vilken skulle du fastna för att shit vad bra den här låten är? Svårt på ett sätt om man tänker så här, att jag ska lyssna på radio, men min liksom personliga favorit är första låten, Livet. För att den skrev jag när jag var 11 år och det var sån häftig känsla att spela in den, och det stråkar på den, så att när vi liksom spelade in det och man bara, det satt liksom en hel stråkorkester och en dirigent och med noter, och där var det så här, shit, 11-åriga Klara får släppa sin låt nu. Ja, det förstår jag, att det är häftigt. Ja, det var väldigt häftigt och det var väldigt kul att så här, där ville jag gå in i någon form av så här, typ filmisk känsla, och fick vara väldigt lekfull med musiken och vad jag vill göra med det. Och det är ju musik i låten, liksom, verkligen. Det finns ingen tanke så bakom det, mer än att bara få fram någon filmisk känsla. Liksom. Det är ju något speciellt just med stråkar och orkesterinstrument som gör en alldeles liksom... Ja, det älskar det. Alltså fan, och då har man ju hamnat i det spåret. Att man vill ha stråkar på varenda låt. Ja, jag förstår helt. Nej, men jag förstår helt. Jag har också fastnat. Jag fastnade för munspel också ett tag. Och då vill jag ha med munspel i allt jag gjorde. Ja. Men det där är kul när man liksom upptäcker något nytt. Typ som när man testar att skriva låtar på olika instrument. Ja. Alltså, bara till ett beat, då blir det på ett sätt. Eller till om man sitter med en bas, så blir det också liksom... Ja. Det är kul. Testa verkligen. Vilken låt på albumet tyckte du var svårast att färdigställa? Du vet, vilken var... Den är svår liksom att få helt klar. Ja, nej, men alltså det var Se mig. Bara Se mig faktiskt. För att det finns så många olika versioner på den låten som vi har spelat in. Och så här med mixningen, att det var massa grejer som... Ja, nej, men den var verkligen svårast. Så att när vi liksom skickade in allting på mastering och man har en sån här deadline inför det, så var det liksom lite sista sekunden vi skickade in. Då jag var så här, jag kan inte höra någonting längre. Jag hör inte om det här är bra eller dåligt. Alltså nu litar jag på vad mitt skivbolag säger. Och sen att det var den de ville ha som singel också. Ja, ja, verkligen. Det är ju så, efter ett tag så blir man så här, gud, jag vill inte ens höra min egen röst längre. Jag vet inte vad som händer. Nej, och man, ja, exakt. Och hur, jag tänkte på
som sagt, lyriken har ju varit tydlig med att den har betytt mycket för dig, att just texterna och hela processen bakom att skriva, att det är så du får ut vad som finns i huvud och hjärta och hela den biten. Men just om du, det är svårt att tänka bort lyriken, men om du skulle beskriva musiken genom albumet, har den någon röd tråd, liksom hur du har jobbat med effekter och produktion, som ser mig en rätt stor ljudbild, har du musiken liksom? Svår fråga, för att där har jag liksom, det har varit lite att så här, arret på låtarna har liksom kommit av sig själv, eller vad man ska säga. Så att den enda låten, Hem, där var vi lite så här, kom vi in, vi började snacka om vad det är för feeling man vill ha på den låten. Och där fick vi lite så här, ja men det vore inte nice med lite The Cure vibe på den. Men det var väl typ enda låten där man så här. Ja, och i och för sig sista låten, där var det också att jag ville fånga rummet väldigt mycket, att vi har satt upp så här studio, satt upp mickar i rummet för att liksom den ska kännas lite skitig och halvdan och så. Nice. Ja. Lite wall of sound vibe där på fånga upp rummet. Ja, men det är nice, det blir en speciell stämning i det då liksom, men om jag tänker efter mer liksom, nej. För mig var det typ ganska självklart att jag ville ha stråkar på första låten. Men just att det är någon röd tråd kring musiken så, nej, det har liksom bara blivit så. Ja, men då är det ju väldigt genuint också. Att varje låt, kanske att lyriken talar också så mycket för sig själv, att musiken blir självklar. Eller vad man ska säga, så att de växer ihop. Ja, men det är som att så här, men låtarna är ju vad de är och man kan liksom göra dem till något annat genom att vad det nu skulle vara. Hoppa till det, rocka till det eller fan vad det kan. Verkligen. Jag har ju en sån här fråga som är jättesvår, men som jag tycker är typ den roligaste eller mest intressanta frågan du vet om alla musiker. Om du fick välja en låt av alla låtar i hela världen som du önskar vara med på det här, alltså, eller kanske inte det här albumet, men som du önskar vara din låt. Åh jävlar vad svårt. Ja, vi har fått, jag kan säga, vi har brukat ställa den på just artister som skriver och är så involverade i att skriva själv och skapa liksom från idé till färdig produktion liksom, att vilken låt. Sjukt svårt, jag tar fram mobilen och kollar här vad jag har på mina listor. Men alltså, gud vad svår fråga. Jag vet inte, jag har typ... Nej, alltså jag har skitsvårt att svara på det. Det är det, jag kan säga så att vi har fått... det var någon som sa happy birthday. Det var någon som... Det är så jävla sant, fatta vad mycket stipengar man skulle få... Bohemian Rhapsody har vi fått in. Ja. Fields of Gold av Eva Cassidy. Ja, fint. Den är fin. Jag själv brukar säga Heart of Gold av Neil Young. För att jag tycker att den är så otroligt bra i sin enkelhet. Ja, och den har ju munspel. Så. men vad fan ska jag säga? Men, alltså, någon... Skulle man inte vilja ha skrivit den här låten som allt det spelas nu under jul med hon, vad heter hon, Mariah Carey. Mariah Carey, All I Want for Christmas. Ja, och det enbart för att fan vad nice med stimpengar. Ja, men det är fan ett bra svar. Ja. Det svaret har jag inte fått innan, så att jag uppskattar det och att du tänker liksom på årstiden och sådär. Ja, det blir ju så. Man sitter och stirrar ut på snön och gråa. Nej, men ja, men på å andra sidan absolut inte. För att då är man, har man väl en tendens att hamna i så här... Ja, jag vet inte. Jag behöver inte göra en stor sak av det här. Jag väljer den för att det skulle ge en bra pengar. Det är ju också så att folk hamnar i det här är på liv och död. För, att, för en musiker så är det en så stor fråga. För man börjar tänka... Nej, men det finns så många bra låtar. Vad ska jag välja? Man får ju liksom ångest och hjärn
Hjärnsläpp. Hjärnsläpp. Ja, men det är väl skönt att jag kan ge dig lite ångest så här en torsdag eftermiddag. Ja, verkligen. Tack. Men finns det någon så här speciell artist då, eller grupp eller band som har varit rent musikaliskt någon extra stor inspiration eller du vet där, som du alltid söker dig tillbaka till när du inte vet vad du ska lyssna på? Ja, så jag har ju jag älskar Rolling Stones för att jag är uppvuxen med den musiken. Jag har Mick Jaggers autograf här. Men ja, jag älskar dem verkligen. Och det är också en stor fråga. Men så här, jag dras väldigt mycket till så här, 60-70-tals musik. Ja. Sen är inte det någonting som kanske inspirerar mig kring vilken musik jag skriver. Nej. Men det är i alla fall musik som jag älskar. Håller helt med. Jag är också uppvuxen med det. Bob Dylan och The Doors och Beatles. Ja. Det är bra musik. Jag skrev en uppsats på universitetet, 17 sidor, om varför Rolling Stones är bluesbaserade. Det var ingen som pallade läsa den. Nej, jag hade läst. men jag tyckte det var intressant. Det är fett intressant ju. Det finns ju sjukt många bra dokumentärer om dem, speciellt om just det där också. Ja, verkligen. Men vad, om vi återgår till albumet och lyssnaren. Du släpper ju det här albumet för dig och för vad du har skapat. Men det kommer ju finnas massa lyssnare som kommer vilja lyssna på det här. Mm. Finns det någon specifik du vill att lyssnaren ska ta med sig eller känna av det här albumet? Av musiken och lyriken liksom? Alltså jag hoppas ju någonstans, alltså dels så släpper jag det här för min skull väldigt mycket. Att så här, det är verkligen ett sätt för mig att kunna gå vidare, och det har varit terapi att göra det här. Men i det så hoppas ju jag, alltså jag har fått ett så här ofrivilligt intresse av just psykisk ohälsa och missbruk och sånt. Och då tänker jag att om jag delar med mig av mitt så kanske jag kan hjälpa någon annan. Jag vet hur mycket jag har blivit hjälpt av musik. Mm. Och det tycker jag skulle vara häftigt att få vara en sån som hjälpa andra med det. Verkligen. Och just nu också att eftersom det är tunga ämnen som kan vara svårt för folk att prata om man har svåra relationer till det och så kanske man faktiskt kan på något sätt underlätta när man får det i musikform. Mm. På något vis att man kan få stänga. Så är det för mig, verkligen. Och har varit så. Så att det tror jag. Jag tror att just, eller för mig så är det i alla fall när jag satt ihop de här låtarna på albumet, så ser jag hur väldigt mycket saker, eller hur allt jobbigt som har hänt, hur det har hängt ihop. Mm. Och det, när man mår dåligt så går man in i någon, eller jag i alla fall, in i tunnelseende, och man kan liksom inte se hela bilden. Mm. Men det här har hjälpt mig att förstå mitt i alla fall. Och jag har liksom verkligen kommit fram till det, att jag inte är en unik person. Men man tror hela tiden att man lever i sitt ego och allt sådär. Men då måste det finnas någon annan som har upplevt liknande saker. Och om jag bara är så ärlig som jag bara kan, då kommer det finnas någon som fattar grejen. Jag tycker ju definitivt att du har ett unikt sound. Du har en väldigt unik sångröst som du kombinerar med svensk musik. Jag kan ju höra direkt på radion eller på Spotify eller vad jag lyssnar att det är att det är din musik. Ja, fan vad kul att höra. Ja, det tycker jag absolut. Jag var inne också och kolla. Det är många som kommenterar så på YouTube och sådär kring klippet att det är många kommentarer kring just det att du har så speciell röst när du sjunger svenska texter. Mm. Det kanske också gör att folk tar och kanske lyssnar på lyriken på ett annat sätt. Att de inte har hört det soundet i rösten tidigare. Att man så här, ja. Det tror jag. Ja, men jag tror också att så här, ja, men det är ju skitintressant. Det är ju, gud, nu börjar jag komma och analysera det här. Det är svinintressant. Och tack. Men det är intressant. Ja, men jag tror också att
eller ja, vad jag själv tror så är det väl att jag känner det här så jävla starkt. Mm. Alltså det som jag sjunger om. Mm. Och det är ju mitt riktiga liksom. Det finns inget påhitt kring det. Nej. Och den liksom typ starka känslan jag har kring mina upplevelser och det jag sjunger om. Det blir som att man slår ut de känslorna. Ja. Då kanske det också är lättare att ta jag emot. Tror det. Jag tror det i kombination med att det verkligen låter som du och din musik. Så tror jag att man har mycket lättare som lyssnare att ta till sig och faktiskt. Du vet, kanske inte heller bara lyssna i bakgrunden utan man vill dra på sig lurarna, gå ut och gå och lyssna på musiken och inte bara ha det igång när man gör någonting annat, utan man vill istället lyssna istället för att höra den här skillnaden. Ja, ja. Men verkligen. Ja, vad nice. Ja, det, det är ju så häftigt med sångröster, för det kan påverka budskapet så mycket. Mm. Verkligen, 100%. Och det är, jag tror att det är ju lättare att skriva, för mig att skriva låtar på svenska, och just det här med, som alla pratar om, att så här, om man sjunger på sitt hemspråk så är det ju lättare att ta till sig. Det är ju så. Liksom. Så är det definitivt. Ja. Men hur, har jag har ett par frågor kvar här. Jag skulle vilja veta hur, ja nu är det ju svårt i dagsläget, det vet jag, men hur ser dina musikförhoppningar, vi kan säga förhoppningar istället för mål, ut för 2022. Du kommer att ha ett nykläckt album. Ja. Ja, men alltså planen är ju att jag ska ut på en turné. Och det hoppas jag verkligen att det kommer funka. För det ser så jäkla mycket fram emot. Ja. Och vi taggade allihopa, liksom hela bandet och så här, såklart. För att man vill bara ut och spela. Så det hoppas jag. Och sen är jag också taggad på att skriva ny musik som... Ja. Som vad jag tänker just nu kommer vara något helt annat än det här. Ja. För att jag tänker inte skriva ett sånt här album igen. Jag är liksom färdig med det här. Och behöver lite distans från mig själv. Eller typ plocka fram andra känslor hos mig själv. Mm. Än att gå in i något så här mörker. För att jag är liksom inte där längre. Så känns att, det som att du får det här ur dig nu? Typ som att ja, men det här har du byggt upp. Det är ditt bytalbum. Det är det första albumet som du ger ut, att jag får alla de här åren får jag ur mig. Så nu är det rent blad liksom. Till kommande det är verkligen så. Och det är det som känns så här. Men jag har ju hört de här uttrycken förut, att det kan vara terapeutiskt att gå in och göra ett album. Mm. Men jag har ju verkligen fått uppleva det på riktigt. Att det är liksom inte bara tomma ord. Utan för mig har det verkligen bokstavligen varit som terapi. Det har varit skitjobbigt. Det har varit nästan mer jobbigt än vad det var kul. Men nu i efterhand så är man ju liksom bara så glad och stolt över det här arbetet. Jag brukar beskriva det lite som... Du vet när man ska släppa en EP man har jobbat på länge, eller album, eller även om det bara är en singel, att det känns som att man har gått runt och behövt nysa jättelänge. Och sen äntligen så får man lov att nysa. Äntligen, eller hålla inne en orgasm. Ja, det är med alltså. Det är liksom de två känslorna. Alltså man bara går och håller inne på någonting som verkligen vill liksom tja. Med full kraft. Och så nu, imorgon, i natt, då... Ja. Då kommer det. Jag hoppas verkligen att du känner så i natt när du ser att albumet är ute i det fria för folk att lyssna och känna och tolka och ta till sig, att du får lov att... Ja, men verkligen, för det är verkligen det. Då är det liksom, då, det är på riktigt, jag släpper mitt album, jag släpper det ifrån mig själv, och nu kan andra folk lyssna på det och jag kan bara luta mig tillbaka och säga god jul. Ja, verkligen. Lite som att släppa sitt... Nu har jag inga barn, men du vet så här, som man hör... Att föda föräldrar, barn? Nej! Du vill skicka sitt barn till dagis för första gången. Ja, just det. Här, släppa kontrollen. Nu får du... Bye bye. Ja, just det. Ja. Märks kanske att man inte har barn när man ser det sen. Ja, eller hur? Ja, men det ska bli så jävla kul, och jag ska ut och fira det här imorgon, vilket också blir jättekul efter liksom lång tid av att man har jobbat väldigt mycket, och sen det blir kul. Ja,
Nej, det förtjänar du. Du får fira stort. Mm. Jag skulle vilja säga till våra Tinsel-läsare att du avslutar den här intervjun med att beskriva, nu kommer det här en sån svår igen, men beskriva albumet med tre ord som gör att de får ett litet smakprov. Alltså, det här vill jag lyssna på. Det här låter som något för mig. Mm. Hmm. Tre ord. Ja, kör tre ord. Och jag är inte så sträng. Skulle du vilja slänga in något så gör det. Men då kan man inte bara säga då tre ord riktigt jävla ärligt. Ja, men, det är ändå tre ord. Det är tre ord och det är jättebra. Det känns ju som att då vet folk att här kommer inget påklistrat. Nej. Skit. Faktiskt. Ja, vad härligt. Ja. Jag tackar dig så jättemycket för att du vill prata med oss. Jag vill ju prata mer med dig om musik. Jag har inte fått höra albumet än. Nej, du har inte det. Vad kul. Jag har ju inte fått det. Och därför är jag så här, jag hade ju velat ha väldigt mycket mer frågor till dig om specifika grejer i låtar. Men jag hoppas på en till pratstund med dig någon gång nästa år. Så att jag kan få fråga allt jag har att fråga. Ja, men lätt. Det måste vi få till. Ja, och jag vill ju se dig spela live. Så att... Det får du göra också. För vi hoppas att den här jävla pandemin... Att det liksom, ja, det, vi får hålla hoppet. Ja, vi håller hoppet. Ja, vi behöver livemusik i våra liv för att må bra. 100%. Ja, verkligen. Mm. Tusen tack. Nu ska du få springa iväg och få upp dina nerver, men det är klart du kommer få upp dina nerver, du ska släppa album i natt. Ja. Så jag önskar dig jättestort lycka till och jag är spintaggad på att få lyssna. Yay, vad kul. Tack så mycket. Du får ha det superbra. Ja, det gör vi. Hejdå. Hej.